Då är vi i Bottom of the Well. Och om ni trodde att glitchandet var över så är det inte över än. Kan jag faktiskt säga. Kan jag lugnt säga. Okay. Vi ska fightas mot henne. Just det, jag vet inte om jag berättade det. Eller men jag kör även på emulator. Här gjorde jag en glitch. Den är inte nödvändig egentligen. Här jag bara tycker om att göra den. Men det är en glitch som heter Infinite Sword Glitch. Som sagt, inte nödvändigt här. Jag kan lika gärna ta det svärd nu. Jag kommer använda den nog mer senare sen. Här skulle det varit nice att haft den. Men jag kommer igenom det här ändå. Så. Nötterna som jag för de kommer behöva sen också. Men jag vet inte om jag sa det nyss. Alltså jag är helt borta där. Jag minns inte som jag sa det eller inte. Men jag spelar på emulator gör jag. Bara för att det är mycket enklare att spela in. Och blir inte så mycket setup av det. Fyller det. Här kommer jag göra en glitch där jag kommer gå fram till dörren, öppna upp den med nyckeln samtidigt som jag är i den här cutscene skärmen som ni ser där med svarta där den är låst till hålet. Fyller det igen. Måste göra lite mer till vänster. Men jag vill testa bara en gång och vara helt över. Så är. Där lyckades jag. Nu sa ni att jag öppnade dörren. Ni hörde att den öppnade så allt det där. Men jag är fortfarande kvar i detta rummet. Vad detta kommer göra är att det kommer ta bort. Alltså allt jag loadade fram det rummet som jag öppnade där. Och unloadade allting som var i detta rummet här. Så ni ser ju detta vattnet som är här. Det vattnet finns inte längre. Så jag kan hoppa bara rakt igenom det. Och in här. Vad jag vill nu ta fram är, jag vill ta fram den och den. Skumt det med spaken. Ja. Okej, upp här. Och in här. Här kommer vi fightas. Så, vi vaknar han till liv. Vänta lite. Nej, okej, vänta. Jag trodde min kontroll glitchade upp det. Oh, ja. Så vi slår han två gånger där. Ah, det var precis nästan det. What? Ah, men sluta! Okej. Okay. Jag måste jamslasha igen. Gäller bara att jag inte... Gäller att jag inte jamslashar... Jag visste att det där skulle fejla. Va? Ja, men sluta! Nej! Okej, okay, whatever, jag tar smällen. Okej, okay, nu kommer han i alla fall dö. Så. Det där gick väldigt dåligt. Jag kommer faktiskt ta, för säkerhets skull, Lens of Truth. Bara för att ifall... Jag kommer ändå försöka gå igenom... den desert utan den. Men bara för säkerhets skull kommer jag skaffa den. Nu kommer det komma en till glitch. Glömde vad jag skulle säga. Jag ska kolla, okej. Okay. Min kontroll är inte konstig, för det gäller att min kontroll inte är konstig. Jag tänker faktiskt ta ett extra hjärta. Ser man droppa ett hjärta. Yes, det gjorde han. För att jag kommer behöva hoppa till det där om jag skulle fejla. Okay, in här igen för att spana fram spindeln igen. Okej. Okay. Vi ska hoppa... Wow, va? Alltså någonting är skumt för där brukar han aldrig träffa mig. Wow. Just det. Det där... Klättrar det för hög. 1, 2, 3. Där är det. 1, 2, 3, 4. Det här går bra. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Så ja. Nu klippas jag rakt igenom. Och det är det vi vill också. För vi ska hit bort. Och vi ska stå bredvid den här grejen här.
här lavavattengrejen. Kolla upp så att vi är linade med rummet perfekta. Sen ska vi simma baklänges här. Sådär. Och sen framåt, framåt. Okay. Och så är vi inne i detta rummet. Och i här så finns bombshoes. Nu kan vi gå upp här. Vi kan lika gärna starta om emulatorn. Okej. Okay. Det roliga är att när jag förklarar dem, jag är inte så jättebra på att förklara glitchar faktiskt, för att när jag förklarar dem så låter det som att jag bara hittar på någonting, bara som att jag bara hittar på liksom någonting. Självklart gör jag inte det, för ni kan ju se själva att glitcharna går att göra. Det går. Så det är ingenting jag hittar på. Men det låter lite som när jag förklarar, som att jag bara hittar på någonting. Så ja. Nu ska vi till... vänta, vad ska vi till förresten? Vi ska inte till Hyrule Castle. Jag var nästan på väg att gå mot Hyrule Castle nu. En grej jag kom på dock. Jag undrar om detta funkar... Nej, vänta. Detta funkar inte, komma på nu. För att... Ja. Ja. Whatever. Vi får prata med honom. Vi ska till... Heatbot. Jag kan inte prata, jag borde kanske inte spela in så jättemycket mer egentligen, för som ni hör så kan jag typ inte prata. Plus faktiskt att så är det en hockeymatch snart på tvn som jag ska kolla på, så så det kommer nog inte bli så mycket mer än kanske en kvart till jag kommer spela in. Så vi ska in här i alla fall, och vi ska ta fram våra bomber. Nu har vi bara 10 bomber, så de här kommer vi få använda väldigt försiktigt. Så försiktigt, ja. Det där var ju verkligen försiktigt. Oh boy. Någonting säger mig att jag kommer fejla hela den här challengen. Okej, vi ska ta upp kycklingen i alla fall. Antagligen kommer inte jag spela någon tempel idag. Men kommentera gärna hur ni vill ha. Vill ni ha en 3-heart run samtidigt? Eller vill ni... Nej, för väl, jag tror faktiskt jag kör 3-heart run ändå faktiskt. Det kan vara ganska kul faktiskt att göra. Liksom både reverse dungeon order och 3-heart run. Det borde vara en ganska bra challenge att göra. Jag har inte gjort någonting av det här innan, så det kan vara kul. Men som sagt, jag kommer inte köra tempel ändå idag, för att jag är trött och hockeymatchen börjar snart ändå, så vi ska titta lite åt det här hållet. Och så, där är vi inne. Man kan använda kyckling för att hoppa typ förbi vattenfallet. Fråga inte hur den funkar. Den har jag inget bra svar till faktiskt. Okej, så då är vi inne här då. Och först så ska vi skaffa så att vi kan simma längre. Det finns en glitch jag hade kunnat göra som skippar allting. Men eftersom att jag behöver vara lite mer försiktig om bombshoes, så kommer jag nog spara dem. Och faktiskt gå den vanliga vägen här. Som tur är så hade jag min till det. Så vi kommer prata med han, och så kommer han släppa ut rupees, och vi ska samla upp alla rupeesarna. Och förhoppningsvis så är den redan här. Typiskt missar den. Jag brukar alltid ha tur att få en rupee precis här. Jag ser inte ut som att det är några jätte bra rupees. Där har vi en bra rupee. Nu kommer jag faila det bara ändå. Okej, jag fick dem. Man kan få 2 där samtidigt om de ligger bredvid varandra. Sådär. Inte den bästa sim-tävlingsgrejen där som jag har haft. Jag har verkligen haft en gång där verkligen alla ligger bredvid varandra. Men som sagt, det är ingen speedrun, så... Det är... Allting behöver inte gå på tid nu. Okej.
Jag känner också att jag kommer nog få göra lite mer fundering och routning till adult-biten sen. För jag kommer nog köra så här. Jag kommer köra att... vänta, ska jag nu? Okej, jag ska ner. Jag kommer köra så här att jag kommer få gå in i templerna i vilken ordning jag vill. Men jag måste klara dem i en viss ordning. Så jag kommer till exempel, när jag kommer bli vuxen sen, då kommer jag att köra, gå in i Shadow Temple först, tror jag nog. Eftersom att jag kommer behöva de här flygande bootsen, vad heter de? Hover boots, tror jag de heter. Alltså ni hör hur trött jag är verkligen. Jag har inte gjort så speciellt mycket idag ändå. Jag får kanske för en timme sen kanske jag var ute och gick.